Hej! Idag tänkte jag visa er hur man gör såna här klubbor typ. Lite halloweeniga. Så när vi ser hur man gör dem så är det bara att kolla vidare. Det du behöver till det här är grillpinnar, använder jag. Då kan man använda typ kristyr eller något. Ta lite det du känner för och det du har hemma. Jag använder strössel. Såna här silverkulor. Och chokladknappar. Oreos. Och vit choklad. Så, det första du gör är att ta dina grillpinnar. Och jag tycker de här är väldigt stora. Så jag kommer dela dem på mitten. Sen så kommer jag ta min Oreo. Och så min pinne. Och så sticker jag in min pinne i mitten då. Så ser det ut som en klubba. Och så kommer jag göra på alla mina Oreos. Så, nu har jag min vita choklad här. Och så har jag satt alla mina Oreos på pinnar. Så då ska jag doppa min Oreo så den blir helt täckt i den vita chokladen. Så. Så, när jag kommer göra det här till alla mina Oreos nu. Men medan den torkar så kommer jag sätta den i den här. Så, nu har jag täckt alla mina Oreos med choklad. Och sen så tar jag allt jag vill dekorera med. Det spelar ingen roll, jag gör lite hur jag känner liksom. Så ja, då är det bara att sätta igång. Så här blev de. De blev kanske inte jätte superlästiga och halloweeniga, men de var söta i alla fall. Och man kan göra dem halloweeniga om man känner för det. Men jag tyckte i alla fall att de blev jättesöta. Så jag hoppas att ni gillar den här videon, så hörs vi. Hejdå!